I'm
Jag är 10.50 föran. Är du? Vad väntar vi på? Vi kommer. Tack för det. Hej.
Ja, den säger minus 3 minuter här min app. Jag är klar. Så den brukar stämma rätt så bra, men jag kör så fort. Jättesnäll. Tack så bra. Hej.
Thank you.
10.50 föran. Hej du. Och du har fått något balisinformationsfel vid kilometer 81.9 för mellan Hamra och Varberg. Ja. Det kan vi göra en teknisk förhörelse. Åt övervakning och det blev en felkoll, ser ut som en bakvänd blixt, bindestreck och en etta. Ja. Nej, jag vet inte. Jag är lite så. Nej, det är det nog inte. Ja, på ett par hundra meter där. Jag tittade ju inte exakt så att säga, men ja, jättebra. Tack så bra. Hej.
16.15 avgår från spår 9.